of rhymes prepare me for war. So next time you see us, we'll be dead me on tour. Worst come to worst, my people's come to worst. Worst comes to worst, I make whole crews first. You know it's family first. Gifted unlimited, with dilated people. Babu, evidence, Irish science. And a shout out to my man Alchemist on the Triz app. Worst come to worst, my people's come first. I'm a glutton for the truth, even though truth hurts. Stefan Larsson förvandlade senare i tidning mot Cesar. Beslutsamma på att man ska ligga på högt och störa. Jeffrey Åby nu för att slå den här banan. Peter Martinsson fler brygg upp i straffområdet. Bra alla. Men jättetal också. Han missar bollen. Han missar bollen när han helt enkelt borde träffat och fortsatt bollen. Jättetal också. Det är Guren som är längst borta där och nickar in. Det är det väl, Sebastian är Guren. Det är det. Här ser vi Guren, det är så tydligare då. Han tappar bollen förbi sig då. Ja, riktig målvaktstavla alltså av Daniel Örlund. Inleder i Stockholms derby. Sebastian är Guren alltså målnickare. Once more.
reaches out for perfection. Ishizaki med den där frisparken, bra slagen mot den främre stolpen, returen där till Tommy Grönlund som slår bollen faktiskt på egen spelare, eller är det på Kileva som slår bollen? Det är reducerat, vilket märkligt mål. Tommy Grönlund är den som ligger bakom målet. Kileva kanske är den som har fått bollen på sig. Titta här. Ja, det är det. Jag vet inte om man ska kalla det där för självmål eller om Kibebe får målen. Jag tror vi noterar Kibebe målskytt då. 2-1 reducering. AIK får målet i den 48:e minuten. Och det är match igen. Give it away just to see the good.